Vi är här ute för att göra undersökningar på Halifaxflyget HA-871 av världskriget. Det vi håller på med är att ute på botten gör vi en... Look at you. Ute på botten håller vi på att göra ett rutnät där vi gör en 3D-bild av botten. Vi använder 3D-teknik för att framställa en stor modell av själva botten omkring vrakplatsen, den primära vrakplatsen. Det här rutnätet är 20x40 meter, men själva vrakplatsen är mycket större. Men detta är var vi har börjat och sen kommer vi fortsätta utifrån detta rutnätet. Mm-hmm.